så här någonting. Okej, okay, vi börjar väl med Leon S. Kennedy. Boop. Oj. Aim assist vill vi inte ha. Normal gameplay mode. Saving requires an ink ribbon. Strong enemy. Vi kör standard. Standard känns bra. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse, like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy, calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, it'll sink their teeth in them. Watch out, somebody. Oh, come on. Just getting good. Calling it, han kommer köra på någon. Så blir den, eller det kanske är en zombie redan, eller så blir den zombie. Det var calling it. I need some sleep. Oh, shit. Ouch. Det måste ju varit en zombie redan. Hey, Johan. Zombies! Damn straight. No one's around. Hey, inside. Little Zambi? Inside, jag har en ny emote som kan appliceras ganska väl på det här spelet. Okej, okay, är det här en bra... Gud, vilken hög sensitivitet. Sorry, direkt, vet du. Controls. Är det här reticle decelerate? Var är sensitivityn? Är det här? When aiming? Camera. Ah, camera kanske. Control mouse sensitivity. Normal gameplay when aiming. Och sånt. Det känns lite bättre. Precis, det är no go att gå in här. Man bara, I heard a noise in there. Mm. Walk of... Vänta. Walk AVDS. Såg du det? Vem skriver ut det? AVDS? Det är ju VASD. Ah, ja. Ganska snyggt. Get wet, son. Get wet. Celebrating 100 years of service. Cordis. Cordis. Cortis. Painting company. Get wild. Okay. Är det här en sprint? Really? Raccoon City, det känner jag igen. Jag har aldrig spelat ett Resident Evil, så Raccoon City låter bekant.
han håller på så här, torkar av sig vatten och grejer. Nice, vi är mitt ute ingenstans. Feels bad, man. Vad är någonting här? Okej, ska vi gå in här nu då? Åh, vad gott med hamburgare för övrigt. I could. Jag behöver inte trycka någonting där. Weird. Hello? Anybody there? I'm naked and I'm scared. What's going on here? Something's not right. Classic amerikansk B-skräckfilm. Jag hör. Hey, dude. You all right? Don't move. I'll be back for you. Peka på Carson Heavy Door. Så jävla mörk. Late. Dude! Dude! Hej Sofia. Du börjar precis. Stop moving. Officer, you need help. Stay back, sir. I got this. Oh nej. Oh nej. Oh nej. Ah! Freeze. Fucker. Aha, du dog. I det här spelet ska man skjuta folk i kuken. Kan jag loota dig eller något? Jag vill typ... Ska jag typ... Kanske tillbaka och kolla läget. Hey, what are you doing? Antar att jag inte kommer ut här. Varför är det läskig musik? Jag dödade den läskiga prylen. Kolla, där ligger den. Oh no. Kan jag skjuta upp? Det var en nyckel. Säg inte att det var på zombien. Hur lootar jag? Hur lootar jag folk? Oj. Dra! FPS. Okej. Okay. Där. Vad är det för FPS? Hallå? Key. Fair enough. Cool. Confirm. Någonting laggar här. Ja, oh, men kom igen. Go. Nope. No go. Okay. Varför får inte... Ja men kom igen, och det laggar. Åh, oh, nej. Jag vill inte lagga här. Va? Kan jag få vända mig? Nej. Don't shoot. Get down. Behövde inte skjuta honom i kuken. This right? Game. Yeah, I think so. Thanks. Hey Dredd. Thank me later. When we're safe. Holy shit. Nej, men det märkte ni inte av det? Att allt bara hackade. Åh, oh, gud. Come on! Get in! Hold on.
Kan vi escapea utan att hoppa över här? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire Redfield. Är volymen lite för hög eller något? Ingame-volymen? Looking for my brother. Det kändes som det i mina öron. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Raccoon City. Wow. Trippy. Raccoon City. Jag hoppas det där lagget var temporärt, annars blir det väldigt tråkigt om det börjar, om det ska hålla på att spöka. Spooky. Åh gud, jag har saknat att spela zombiespel. PlayStation's not much farther. They'll know something. Let man sa PlayStation's not much farther. Police station. No, there's survivors. It's a big city. There has to be. Oh, this setting alltså. Blinkande lampor, kaosad stad. Like we're walking from here. Jag hatar när folk kollar på mig medan jag äter. Rude. Yeah, good call. Leon, you gotta back up. What the? Är det vår hamburger, bro? Ja. Yeah. Holy shit. There, get out. Get out now! Jaha, oh, han ska inte... Okay. Oh god. Aoi. Rip Claire. Damn. Claire, are you okay? Okej. Okay. Jag vill springa hit. Bro. Eating ass over there. Åh oh, nej, alltså det här laget, nej. Det är, okej, okay, vi måste kolla det här. Video graphics. Det måste vara någonting här som ballar ur. Oj. Åh, oh, det fanns mer här nere. Om man skruvade ner. Ach, så. Frame rate variable. Jag skulle kunna låsa den till 60 se om det hjälper. V-sync av. Vi har så istället. Så. Hur sparar jag? Är det sparat nu? Ja. Yeah. Okej. Okay.
fel. Son of a bitch. Okej, jag vill inte slösa skott på... Åh nej. Det kommer lagg. Hur gör jag? Borde inte jag vara död nu? Nej, det ska springa. Jag blev biten i nacken, bros. Shit. It's everybody. Kan vi springa här? They've all turned. Eller hit. Nej. Nej. Jag tänker inte spela det här spelet med det här smyglaget. Är det någon som vet vad det kan vara? Kan det vara motion blurren som ballar ur? Film noise. Off. Känns det där... Ja, men det känns inte som att det spelar någon roll. Just a flesh wound, man up. Bloom is nice. Det där känns ganska onödigt, eller? Jag säger inte att det är så här... Graphics memory, alltså jag har ju världens tyngsta grafikkort liksom. Det är det som stör mig lite här. Ah, ja. Vi får se om det här hjälpte. Absolut inte. There it is. The station. Det verkar vara typ när det laddar någonting. Hur kan jag... Det... Kan jag ta mig in här? Bullshit. Kom på... Aha, okej, man kan pausa. Så, nu, det laggar igen. Achievement unlocked. Welcome to the city of the dead. Cool.